gör en gjuten klack där. Högklackar. Jag kommer ihåg i nian, 8-9 hade man ju sån här, alla hade sån här lång fly och lång tår, 1975-74, men inte unga jävlar var födda. Det kunde inte vara att man skulle, det var tufft då. Skulle klippa, Petrus. Från Bibeln. Påminner mig att jag har lunchbön snart. Ska jag flytta på mig? Nej. Jag ser att du bränner ner den. Du ska lägga en skvätt på andra sidan också, Ante. Ja. Då hör du det, va? Om det blir något kvar, ja. Det är jättesnygg. Han har gjort ordning skägget och håret. Han är klippt kort på sidorna så han har mycket vaxig. Barber. En real barber. Kan hända i din dröm jag ser dig och i dig på nytt blir kär. Men det ska inte vålla mig besvär när jag besinnar hur du ter dig. När du nyss har stigit upp i morgonpapiljotter och i she-makeup. Ja, jag ska minna dina halvrökta turkiska fimpar och dina böcker som du aldrig läst. I mina drömmar ska jag sparka din arga fula hund som bet mig hårt varenda gång jag kysste dig på mun. Fjol! Betongdistansen någonstans. Ja, här. Ja, perfekt. Bra. Och så tar man. Okej. Okay. Tjena. Vad behöver du? Det räcker nummer tre. Det känns lite svårt. Några armeringsjärn eller något sånt här. Och vad tänkte du? Ja, men det har en bit som passar då. Kanske inte behövs som du säger. 84 gånger 100 fart. Lägger du så går du över trappen också eller bara här nere? Ja, får gå upp hit då. Tänkte jag. Ja, där, men ser du. Det är ordentligt. Då ska det gå smidigt att köra in. Ja, varför? Det blir lite brant. Ja, men det gör ingenting. Det blir en liten klack när man står upp där. Nu får man skjutsa dit lite grus här med. Ja, det är bara att dra lite grus så lägger du emot det. Eller processkorten. Här ska det sågas björkved också. Jag har ungefär 4000. Nu tog jag kanske in en 400 till. Såna. Vill du äta lunk? Ska ta 11 tåget va? Precis. Du får äta lunk själv. Oh boy. Oh boy. Oh boy med smör på. Ät så gott. Oh boy, oh boy, oh boy. Får man inte dricka nu, för de hjälper till med Ryssland i kriget.
Egentligen får man inte göra någonting längre. Om man börjar syna det i sömmarna. Det kan man fråga sig. Aha, nödstopp. Du pratade om nötsoppa. Vad är det för soppa, tänkte jag? Med nötter i. Men det är så att vi med oss äldre människor att vi hör ju inte någonting. Sjung för fan, sjung! Såg du hur jag ramlade här? Absolut. Slidade ner som ett graciöst... Det är väl programmets höjdpunkt, kan man säga. Stycke kött. Vill du göra det igen? Nej tack, jag fick ta emot mig här med mina känsliga små. Samma ställe där jag fick alla getingsticken. Ja, där tänkte jag precis säga, det där har du gjort förr, men sen... Ja. När du spiller så vansinnigt, vad ska jag säga då? Åh, vad roligt det här är. Kan du sluta krafsa? Vi spelar in här så att det går in i micken. Det är ändå mycket idéer du har. Gissa dialekten. Den som säger rätt vinner fyra kattungar. Men du är från Örebro. Ja, det är ingen som hör. Magiska under. Tonartshöjning där. Det hörde du va? Jag menar en journey. Vad menar en journey? Vad namn han på? Vad heter på danska? Jag fyller med. Ja. Ja, det var det. Åh, jag är helt slut. Ja. Oh, jag är också helt färdig faktiskt. Hade det här varit då en normal... hade det varit ett sånt där tråkigt normalt program som ju nästan alla gör, då hade det ju varit någon som har förklarat och berättat och dessutom stått i vägen det som jag gör nu. Som är så jävla tråkigt. Därför slutar jag gärna mitt i. Och bara i ett kvar. Nu diskuterar de hur man ska göra. Jag förstod ingenting. Nej, det förstår jag verkligen. Jaså? Mm. Ska jag flytta på min bil då? Ja. Vad är det här för tjolleri? Jag har gått ut med din lilla frukost här. Ja, jag har kvätt upp den. Gud, så bögigt. Fy fan, vad tjolleri. Jaha, du tänkte göra en sån där. Oh, så dum. Fånigt va? Ja. Ja, jag säger det. Hej då pappa. Hej då mamma.